Här kommer TV Göteborg, skottårsdagen 1956. God afton allesammans. Något direkt skottårsprogram har vi inte lyckats åstadkomma, men vi ska istället göra en tur söderut till Holland där vi får vara med på fiske. Sen beger vi oss till England och sist i filmraden kommer ett besök i Kalifornien. Om allt går efter beräkning så kommer fotograf Sjöstedt att låta oss följa med på en blixtvisit ut till Långedrag. Han gjorde i förmiddags. Om allt går väl alltså, det vill säga det om vi hinner framkalla filmen, då ska vi försöka att klara det. Till sist kommer några kommentarer till Vem vet var-tävlingen och en stund småprat kring veckans brev från våra många tv-vänner stan runt. Och nu söderut till Holland.